tänkte ha några exempel som jag har hittat som jag tyckte var bra. Naturligtvis, som flera har påpekat idag, möt eleverna där de är. Var inte rädda för att prova de här nya verktygen. Och det behöver inte vara så att ni gör i någon officiell skolkapacitet, utan man kan ha sitt privata konto, man kan börja prova och använda det högst privat, tycker man ger en månad eller något sånt där. Och just som jag nämnde Bens tidigare, deras vd Leslie, hon bestämde sig, jag måste förstå det här med Twitter. Så hon avsatte två eftermiddagar och så googlade hon allt hon kunde om Twitter och läste på och lärde sig och tittade. Och sen så bara så här, ja men så här ska vi använda det här. Och det finns redan så otroligt mycket skrivet, det finns massor med, framförallt då på engelska, exempel på så här använder jag. Hittade det här Stanford-exemplet till exempel som jag visade tidigare. Det hittade jag på en sån här lista med de här bästa sätten som, eller best school uses of Facebook eller någonting sånt där. Så man kan ju hitta väldigt mycket såna här inspirationskällor genom att googla. Det finns massor med instruktionsvideor och så vidare som man kan ta till sig. En annan sak är ju, repetera inte samma information gång på gång på gång. För det är ju rätt ineffektivt, eller hur? Så vad kan vi göra mot det? För jag antar att ni har några frågor som ofta kommer tillbaka. Stämmer det? Ja, säger ni. Och vad gör ni med det idag? Ni repeterar om och om igen. Och lägger ut det på Facebook-sidan. Ja. Och då har vi ett problem. Facebook. Hur många av er har varit i London här? Och då vet ni så här, i London så finns det de här fantastiska trädgårdarna mitt inne bland bostadskvarteren. Och de har fina såna här järnsmides staket runt sig. Och så har de en grind in till den fina trädgården. Och den har oftast ett två så här varm kätting med stort lås på. Det är Facebook på nätet. Det vill säga att om ni skriver det här svaret om och om och om igen på Facebook. Facebook har nog internets sämsta sökfunktion. Så det betyder att skriver du samma svar på, även på Facebook-sidan om och om igen, så är det otroligt svårt att hitta tillbaka på det. Även om du är administratör och vet att jag skrev det här någon gång, kanske var under våren. Då får du backa och försöka leta varenda post. Och samma sak om det är någon annan från någon annan skola här som vill ha det svaret, som går i den här regionen, så kommer de inte hitta det. För Facebook är som en stängd trädgård på internet. Det går inte att googla. Det enda jag kan få fram är att din skola har en Facebook-sida. That's it. Så den typen av information som ni ofta svarar på, ja det är jättebra att lägga upp det på Facebook-sidan för att folk ska upptäcka den. Men som ett arkiveringsverktyg så är Facebook helt horribelt. För det går inte att hitta saker där, inte ens som man söker på Facebook. Jag vet att jag har några gånger gjort såna här, jag undrar om det här företaget har en Facebook-sida. Så går jag in på Facebook, jag skriver varumärket och får upp någonting. Sen har det hänt några gånger, det finns en pressrelease-tjänst som heter Newsdesk. Och då har jag varit inne där och sett att ja men de har en Facebook-sida och klickat på länken. Då har jag kommit till deras Facebook-sida. Men det går inte att googla på den och jag kan inte hitta den via Facebook. Det är helt bisarrt kan jag säga. Så, Facebook är jättebra för de här snabba uppdateringarna, hålla koll och så vidare. Men ska ni ha de här kvalitativa innehållet så bör ni först publicera någon annanstans. Sen kan ni länka in det på Facebook. För då kommer ni ha ett fint arkiv med massor med svar. Ni kan gå tillbaka och inse att ja, jag skrev om det här förra året. Nu har informationen uppdaterats. Så då uppdaterar jag den posten med nu har det kommit ny information. Och kanske markera vad som är nytt eller skriver om den och säger att posten uppdaterades det här datumet. Men vad menar du man ska lägga det då först? Här! Och då pratar jag naturligtvis Facebook-sida, inte er personliga profil.
Tumblr är ett väldigt enkelt sätt. En enkel blogg som är väldigt poppis bland framförallt bland unga tjejer. Väldigt mycket modebloggar som ligger där. Vi ska titta på de här. Och den kan man säga, Tumblr är lite grann mellantinget mellan Facebook och en blogg. Det är också det här lite snabba flödet, lite bildbaserat, lite mer visuellt. Inte lika bra sökmotoroptimering, inte lika lätt att hitta som på WordPress. Men många trivs för att gränssnittet är så enkelt att skriva och det är lite roligt att hantera och så vidare. Och sen har vi Pinterest som jag ska ta som ett separat sen. Så vi ska prata om de här fyra. Alla de här är gratis. Men det finns ett bekymmer lite grann med Facebook-sidan. Och det är ju sådär att tanken är att om vi publicerar någonting på Facebook-sidan och folk följer oss så ska de kunna se det i sitt nyhetsflöde, eller hur? De ska inte behöva gå till sidan varenda gång de vill se en uppdatering. Problemet är bara det att Facebook behöver pengar. De behöver intäkter. Så de gör det svårare och svårare för oss just nu, vi som publicerar på Facebook-sidorna, att det här, den här informationen faktiskt syns i de som följer oss nyhetsflöden. För de vill nämligen att vi ska promota vårat innehåll och betala dem pengar. Det är därför ni kanske har sett, ja, i alla fall har jag sett i mitt flöde, så att, men vänta, vad är det här för företag? Det här är inte ens, liksom, följer jag verkligen det här? Den här typen av både annonser som är lite förtäckta uppdateringar och att man vill att folk ska till och med på privata konton att ska inte promota det här för dina vänner så de verkligen ser det så. Nej, jag tänker inte betala för att berätta att jag är Oskarshamn. Så att där har man också en liten osäkerhet och där är också faktiskt så att ja, men komplettera med en, någonting som ni äger lite mer där det inte är så att man måste synas i följarnas nyhetsflöden för att man ska kunna hitta det. Så ni har lite hängslen och livrem faktiskt. Här har vi ju en Facebook-sida. För er som inte kanske är så på Facebook så ofta. Jag tycker läraren är faktiskt väldigt rolig. Ni har varit inne på den. Rätt mycket roliga bilder och vad heter det, saker. Och någonting som då är viktigt att hålla koll på Facebook, det som Facebook är väldigt duktiga på så är statistik. Och när det då står så här 29 000 likes, det betyder att 29 000 personer har gillat den här sidan. Och av totalt så är det 775 som pratar om det här. Och det betyder att man på något sätt har interagerat med innehållet. Och då kan man följa det här när man är inloggad och tittar på statistiken så kan man jättetydligt se vad är det folk gillar, vad är det de tittar på, vilken målgrupp är det, vi kan se på demografi, är det föräldrar som tittar på vårt innehåll eller är det elever, för vi får hel nedbrytning på ålder och kön och så vidare, och man får ju anta då om folk är över 30 så är de troligen föräldrar och är de under 19 så är de troligen elever. Facebook tycker jag att er skola bör ju finnas där. För det är också så de elever som funderar på att gå i er skola kommer ju titta på Facebook. Om ni finns där till stor sannolikhet. Och den är jättebra som en snabb uppdatering av mycket typer av innehåll. Så det här tycker jag är lite standard. Det bör skolan finnas. Därmed kanske inte sagt att ni som syo bör finnas här med en egen sida. Utan den kan vara separat. Och sen så kanske man publicerar de uppdateringarna också på skolans Facebook-sida. Hänger ni med? Så man kan ha flera källor. Man kanske har någon lärare kanske har en blogg. Man kan ha rena uppdateringar här. Någon kanske gillar att vara på Instagram och ta lite bilder inifrån skolan som man lägger in här. Och man kan ha bloggposter från
syo eller en lärare eller något så vidare som man lägger in här. Så det här kan vara en sån här samlingssida, vad händer på skolan, men som kommer från lite olika källor. Här är Kristina igen, en person som ni bör följa med på Twitter. Twitter kan vara lite svårt att förstå från början. Man måste hitta människor och följa. Men det finns rätt mycket att söka på när det gäller lärare och syo. Det är ett bra medium för den som har passerat och lärt sig Facebook, skulle jag vilja säga. Och framförallt yrkesmässigt. Lärarförbundet och så vidare brukar ju använda den här ofta på konferenser som en sätt att föra vidare ut informationen. Och det är inte jättemånga ungdomar här, utan den här skulle jag mer se som en kanal för att kommunicera med kollegor faktiskt. Och de som är aktiva i skolvärlden. Här är Lärarförbundet till exempel, som är rätt aktiva på Twitter. Så titta på den lite grann som ren källa till information. Och här, Twitter kan också funka, att man kan faktiskt ha den och bara läsa. Man kan följa ett antal intressanta personer och organisationer och läsa den bara som en nyhetsinlaga innan man börjar lägga upp saker själv. Sen har vi här en typisk Tumblr-blogg. Där man se, och det kan man se lite grann till viss del på layouten, att det är de här lite fyrkantiga, det är lite grafiskt, lite visuellt. Och den här heter, nu försvinner toppen där lite grann, den heter Magister Björn, som man kanske kan bli sent på kommentaren. Nej, jag får skjuta den närmare. Så! Ha, fick mig med på skjuta. Magister Björn, det är en av de mer populära lärarvloggarna. Och det tar ungefär 4,5 minut att spara. Starta en blogg på Tumblr, det är väldigt, väldigt lätt. De har en otroligt bra mobilappar, så det är väldigt lätt att både ta foton, lägga upp citat, lägga upp texter, bilder och så vidare på Tumblr. Däremot, om man vill ge möjlighet för diskussioner och kommentarer, så kan det ibland vara nödvändigt att gå in och fixa i temat och sånt där. Och då tycker jag att om det är mer den typen av interaktion man är intresserad av, så kan så är WordPress bättre. Och den WordPress.com, så det är den här klassiska bloggen, det är rakt upp och ner. Och den tar väl kanske 5 minuter att starta, något längre än Tumblr. Och den tycker jag, den är verkligen allting man behöver. Den är väldigt lätt att komma igång med. Och du har alla de här klassiska bloggverktygen med kommentarer och så vidare. Och här med WordPress.com, det kostar inte heller någonting. Man kan välja mellan lite olika utseendeteman, så bara klicka att den där var fin, den vill jag ha. Och sen kan man, så är det bara att sätta igång faktiskt. Och här kan ni verkligen skapa det här arkivet på saker ni svarar på om och om igen. För vad händer då? Jo, men nästa gång ni får samma fråga, så i e-post, eller kan säga titta på min blogg för det, och sök på min blogg för där har jag svarat precis på det. Så kan ni använda tiden till bättre saker. Precis som vi pratade om att, ja men, i undervisningen, det här katederundervisandet som jag står nu, det kanske man kan läsa på hemma. Så tar vi den liksom, personliga interaktionen istället för att ha de här 10 minuterna där vi ska sitta och förklara samma sak igen för 71 gången. Och det fungerar ju också, för ibland när man undersöker saker så kommer man ju kanske inte alltid ihåg vad var, vilka skolor var jag nu hade letat fram inom den här sektorn. Och dessutom så återigen det här som jag pratade om, att man delar med sig, man är generös mot andra. Andra som letar kan kanske hitta er sammanställning över skolor som har det här fordonsprogrammet i Småland till exempel. För det kanske är någon som säger, ja men jag vill gå fordonslinje. Ja men då finns de här 10 skolorna, säger vi, på olika orter. Eller vad det nu kan vara. Där ni kan liksom enkelt publicera information som ni ofta tar fram.
Och hela tiden hänvisa, kunna länka upp igen och folk som ni, era elever kan leta efter. Eller information till föräldrarna, så ni hela tiden har en källa att gå tillbaka. Så att ni kan, det är så mycket, det tar kanske lite längre tid i början, men ni har glädje av det sen, för att då slipper ni alla de här rutinfrågorna. Eller något sånt här, att, ja, men hur söker jag till det här, eller vad det nu kan vara, vanliga frågor. Ja. Bara en fråga, du sa att det tar 5 minuter att starta igång. Vad är det egentligen? Bara jättekort. Men vad är det jag ska göra för att starta det här? Ska jag ange mitt namn? Ja, precis, du ska registrera ett konto, okay. Och sen får du en standardblogg. Och sen om du vill använda ett litet annat tema som här, så kanske du får sitta en liten stund och hitta något tema. Och du kanske vill lägga något speciellt här i sidan. Och det där kan man ju också göra allt eftersom, nu ser det här lite tråkigt ut, nu byter jag här. Eller man skaffar en ny bild högst upp, eller vad man nu vill göra, och göra det lite personligt. Kunde man ju med WordPress dela till Facebook och Instagram också? Absolut. Och där skulle jag faktiskt säga så här, att det finns program man kan göra det automatiskt. Men jag måste säga att jag tycker det är allra bäst resultat om man faktiskt tar 1 minut extra och klistrar in de här länkarna själv. Och det är lite kul, ni känner till nyhetskanalen Al Jazeera, arabiska nyhetskanalen. De har faktiskt undersökt det, de är bäst i världen av nyhetskanalerna att hantera sociala medier. Och de har faktiskt gjort undersökningar på delningar, dels de som kommer från deras publiceringssystem går ut automatiskt. Och de när journalisten har tagit 1 minut extra och skrivit till rubriken kanske lite grann, gjort den lite mer anpassad. Skillnaden på hur folk läser det är enorm. Det kan skilja 30-40% fler som klickar om man tar den här extra minuten och lägger till. Och det handlar också lite grann om att Twitter och Facebook kan hantera hur man klistrar in länkarna lite olika. Men det där kan man laborera med också, självklart. Kommer det upp annonser på de här sajterna? Nej, jag inte. Precis, nej. Jag tror man kan jag har inte sett det, men i så fall kan man välja. På WordPress gör det man kör gratisversionen? Ja. Men man kan betala $10 per år eller något sånt där. Men det är inte många. Så att de brukar vara jättebilliga faktiskt. Tumblr är inga annonser alls. Och det är väl de stora systemen. Sen har WordPress också en fördel. Men det funkar även med Tumblr. Skulle man vilja bli om ett par år bli superambitiös och nu ska jag ha min egen installation, så kan jag bara exportera allt mitt innehåll och ta in det på en egen sajt faktiskt, på båda de här, så att det går hela tiden att flytta sitt innehåll någon annanstans. Och det är viktigt att känna till, det är precis som vi pratade om tidigare, att man inte låser in sig i någon lösning, utan att man kan exportera allting. Men på det här sättet så kan ni verkligen skapa ett arkiv och göra ert jobb lite mer effektivt. Som sagt, kanske ta lite längre tid första månaden eller så. Men att komma in i det här att nu har jag gjort research, nu skriver jag en snabb post. Istället för att skriva ett mejl egentligen. Och ni kan då fortfarande skriva till eleven, klistra in länken och sen har ni fått samtidigt ett arkiv. Du hade en fråga. Jag tänkte att man kunde vara flera personer som delar på ett konto. Absolut, vi har ett exempel på det faktiskt. Studievägledare reflekterar, de är 3 stycken som skriver på Lärarnas Riksförbund. Och det kan man absolut göra, det är den största fördelen. Och då blir det inte så himla tungt jobb hela tiden. Och det är ju inte sådär någon regel att man måste uppdatera varje dag eller så, utan man kanske inte ska låta det gå 3 månader med varje uppdatering, men det finns ju ingen sån. Sen om ni vill ha någon sån här övre ribba för vad man kan göra när det gäller utbildning överhuvudtaget, så den här bloggen, Daisy Moore, hennes blogg röstades på en internationell sån här lärarwebbkonferens till världens bästa
educational blogg. Så den kan ni titta på bara som en sån här, wow, så här kan man göra. Och den är faktiskt inte alls dum. Och lite grann med bilder. Och så här ambitiöst behöver man ju naturligtvis inte alls vara. Och i USA så är det ju också så att det finns ju många av de här som riktigt proffsbloggar som faktiskt försörjer sig på att åka på konferenser och prata och sånt där. Så att man ska ha lite det i skillnaden. Men det kan vara inspirerande att titta på i alla fall. Och här hittar jag en som bloggar under syokonsulenten. Den hittar jag bara när jag sökte. Är någon av er? Vi är lite allergiska mot just den syokonsulenten. Jag kan säga att jag bara hittade när jag sökte, så det är inte mitt fel. Det är någon före 50-talet, för det är andra, vi kallar oss för syvare idag, ja. Som yrkesvägledare. Ja, nej, men hon, den här personen, jag vet faktiskt inte om det är hon eller han, bloggade lite grann. De har inte bloggat sådär jättemycket, men någon som är inte utbildad. Det finns en sak man måste komma ihåg, är allt man skriver som profession, och det är att man måste skriva datum. Ja, men det kommer ju i bloggandet lite automatiskt, i och med att det följer med. Det finns rätt mycket sajter och information på nätet där man inte har en aning om när det skrivs. Håller helt med. Bloggsystemen, så de är ju automatiskt alltid datummärkta, vilket jag tycker är jättebra. För då kan man ju verkligen se, är det ny eller gammal information. Men nu kan man ta bort, alltså när information ändras och en regel ändras, så man kan gå tillbaka. Och ja, du kan ju gå tillbaka och sen så kan du skriva, antingen kan du göra sådana som advokaterna gör, ni vet, överstrykning, kontrakt, att informationen står kvar men man bara stryker över dem och sen rättar man och så skriver man uppdaterat. Och det tycker jag är nästan det snyggaste att göra, för då vet man att då är det uppdaterat och man kan skriva uppdaterat och datumet och sen så skriver man in den nya informationen. Det där är någonting som ofta tidningarna får kritik för när vissa uppdaterar någonting som till exempel har påpekats vara felaktigt och sen så uppdaterar de utan att säga att det ens är uppdaterat. Vilket gör att vissa kommentarer, om det har varit kommentarer, kan bli jättekonstiga när någon påpekar någonting som man inte, att det är fel i artikeln, och så läser man artikeln och bara, vad då? Det är inte fel. Så att alltid vara noggrann med att skriva att det är uppdaterat. Sen hittade jag några, jag måste säga, som jag blev otroligt förtjust i på Pinterest, över hur man kan samla andras information framför allt. Och det var School Improvement Network, där de har då samlat sådana här, vad de kallar boards, med idéer kring olika områden. Och det här kan man ju samla, säg att ni har en Pinterest för skolan, och så har man kanske material om samhällskunskap på en board, och man kanske har engelska på en annan och så vidare. Så man kan ju hitta massor med spännande idéer att jobba med just andras material som man pinnar upp, som andra kan ta del av, och framförallt innanför skolan. Och det här kan man ju ta bort och man kan lägga till allt eftersom saker och ting förändras. Man kan skapa en pinboard för en klass, eller pinfest för en klass, där de kan posta och dela länkar inom klassen för olika ämnen. Och det kan bli jättespännande faktiskt. Och det gör det här också att vi lär oss ju mer vi delar med oss faktiskt. Jag berättade här på lunchen om Mark Zuckerberg, när han gick på Stanford, så var han tvungen att ta någon sån här art appreciation-kurs. Och han hade ju inte alls tid med det, för han höll på att bygga Facebook. Så han byggde istället någon liten mjukvaruplattform där klasskamraterna fick ladda upp bilder på all den här konsten de skulle titta på. Men i och med att det då blev typ en bild per person i klassen, så genomförde alla här, de andra var lite nyfikna över vad klasskompisarna gjorde. Och hela klassen alltså höjde sitt betyg rejält, därför alla var involverade. Och det här är någonting man kanske förr i tiden skulle se på som fusk, för att vi var och en ska studera, alla ska göra samma sak. Men att samarbeta kan ju istället innebära att vi lär oss bättre och lär oss mer. Så det är någonting att fundera på. Det här var faktiskt en svensk tjej som kallas för Skolgnistan. Och hon har också då samlat en massa praktiska tips och idéer för lärare inom en board här.
med små bilder på grejer som hon tycker var bra att kunna använda i sin undervisning. Och jag tycker det verkar som hon jobbar på förskolan eller lågstadiet för en känsla av det, de bilderna här. Men jag kan ha fel. Så det är ett otroligt bra sätt, Pinterest, ett roligt sätt att spara bra material och länka. Våga prova. Var inte rädd. Det blir inte katastrof om ni vågar prova. Och ni behöver ju inte ta första stegen inför hela skolan, utan man kan börja prova privat och göra lite privata grejer. Man behöver inte dela det med någon, man behöver inte följa någon. Men bara prova och våga. Och sen långsamt tar man ett steg efter det andra. Och kanske bara länka ihop saker. Delar någonting man har gjort på ett ställe, på Facebook eller på Twitter, och långsamt kommer igång. Så det tycker jag vill. Och börja också försöka byta ut gamla vanor. Det var som du sa, om man läser bloggar, läser man då DN. Nej, men man kanske, som jag har gjort, jag har skippat i princip DN och Svenskan, jag är inne där ibland. Men jag har bytt ut emot andra typer av nyheter istället. Och effektiviserat det nyhetsflödet. Som är mer utifrån den information jag behöver. Så det kan också vara att man byter ut, man förnyar, man börjar titta över sitt liv. Vad behöver jag inte göra? Vad är bara gamla rutiner? Och vad kan jag faktiskt prova någonting nytt? Och därmed är det inte sagt att man behöver göra vårstädning på allting. Utan man kan börja där på en liten bit. Organisera publiceringen. Och det är som flera har sagt idag, man kan dela på jobbet. Det behöver inte vara en enda person som ska vara ansvarig för allting. Utan man kan faktiskt kräva att kollegorna hjälper till. Säg så här, bara som ett tankeexperiment. Att ni säger på skolan så här, men vi ska starta en skolblogg. Vi ska ha en nyhetsflöde för skolan. Om det är 10 personer och alla får ansvar för en dag var, hur ofta behöver ni skriva någonting? En gång var 14:e dag. Så har ni skrivit någonting varje dag på skolbloggen. Så det är faktiskt så man kan göra. Sen kommer det ju vara så att ni kommer aldrig kunna tvinga på folk som inte ser någon vits eller tycker det är roligt att göra det här. Så det gäller att hitta de som vill och vågar lite grann. Men diskutera det här går jättebra. Men det kan också vara så att ni kanske tar en redaktörsroll och får putta på folk lite grann i början. Att prova att skriva någonting. Gör någonting. Gå med i webbstjärnan med din klass för det här spännande projektet. Och var lite den här inspiratören. Och ibland kan det bara vara att ni behöver sätta gnistan. Och ibland så kan det vara så att man bestämmer sig, men vi vill köra lite mer. Vi kanske startar en Facebook-sida. Och där är vi också 10 personer och då kan vi publicera en sak varje dag. Men jag själv behöver bara bidra med någonting absolut måste, säger var 14:e dag. Och så får vi hela tiden en kontinuerlig ström av spännande innehåll. Och ibland kanske det är så enkelt bara att man läser någonting intressant i tidningen och länkar det. Det behöver inte vara krångligare än så. Det behöver inte vara det här essän som ska vara perfekt som ni ska skriva. Det kan vara en trevlig bild, det kan vara en reflektion, det kan vara nyttiga länktips, det kan vara en längre bloggpost. Så det behöver inte vara så komplicerat, för många ibland kan, speciellt ska jag säga, akademiker kan ibland snöa in på att man ska skriva någon sån här jättelång essä och allting ska vara superresearchat och superkorrekt. Och det behöver inte vara så komplicerat. Men det finns också, nu har jag inte skrivit med den i länkarna här, men jag kan skriva upp den här. Det finns en sajt som heter ProBlogger.net som ni kan läsa min handstil. Och den är egentligen gjord för folk som vill tjäna pengar på proffsblogga. Men den har väldigt, väldigt mycket bra tips över hur man kan tänka. Någonting som är väldigt poppis om man vill ha mycket trafik så är det att skriva listor. 3 sätt att öka sina betyg i högstadiet. 5 smarta sätt att söka till gymnasiet. Alltså den typen, ni förstår, 1, 2, 3. Den typen av saker är. Och det är ofta lätt att tänka då. Ja, men då behöver jag bara skriva 3 punkter.
Och det är ofta väldigt någonting, folk, det är enkelt för folk att kommunicera den typen av enkla pedagogiska medel. Eller de fem bästa skollänkarna, eller de 10 bästa tipsen för dig som vill ha jobb i mediebranschen, eller någonting sånt där. Så att hela tiden gå på det här enkla pedagogiska, och på ProBlogger har de väldigt mycket av den typen av tips som man kan få som skrivtips, som man kan få igång hjärnan lite grann. Sen har vi den här frågan som ju blev rätt aktuell genom uppdragsgranskning, det här näthaset. Vad gör man med folk som sabbar? Man kan säga på Facebook så kan man faktiskt blockera dem. Och är det så att där har ju också de flesta faktiskt sina riktiga namn. Det finns ju en del som har tagit pseudonymer, men de flesta har ju sina riktiga namn. Och har man dem då att de skriver saker som inte är tillbörliga på Facebook-sidan, så kan man ta dem i det virtuella örat och säga att det där vill vi inte ha. Eller så går det faktiskt att blockera det. Efter lite varning. Någonting som också är väldigt bra, så är det ju att faktiskt ha en liten sida om hur beter vi oss här. Vad är okej och vad är inte okej? Det har de flesta företag. Och det som jag tycker var högst anmärkningsvärt, jag vet inte hur många såg den här uppdragsgranskningen om näthatet. Det var ju H&M som hade väntat i över en månad att ta bort den här riktigt grova påhopp på en tjej som hade frågat varför de sålde en t-shirt med Tupac på, som nu är dömd våldtäktsman. Och jag måste säga, i min erfarenhet när det gäller stora företag, så brukar ju de vara försiktiga åt andra hållet och vara väldigt noga med att sånt här inte får förekomma, och man hellre faktiskt tar bort folk än och blockerar kommentarer än låter dem komma fram. Så jag var väldigt förvånad över att de inte hade gjort någonting, måste jag säga. Så det måste vara någonting som ramlade ordentligt mellan stolarna där. Dock skulle jag vilja säga att om det är så att ni inte har ett personligt problem med någon individ, så tycker jag ändå att för det mesta så är det rätt lite av det här ändå. Och speciellt om man har en rätt rak professionell information. Det finns liksom ingenting att uppröra sig över. Däremot många, till exempel krönikörer och bloggare som själva är rätt provokativa eller så, de kan ofta råka på mycket av samma sak tillbaka. Så man kan säga att ju mer provokativ man är själv, desto mer får man tillbaka. Och särskilt då när man kan tänka att gå in på politik och sånt där kan det ju hetta till ordentligt. Men när det gäller företagsfrågor, den typen av information som ni kommer förmodligen publicera, jag har väldigt sällan varit med om att det har varit några problem. Och har det varit problem, då har det ofta varit just ideologiska skäl. Jag vet till exempel Salt och Kvar, ni vet, som gör gryn och sånt där, de hade ett problem med militanta veganer. Men de tog fighten. Så till slut så kom de fram till, jag vet inte riktigt varför de hade problem med militanta veganer, men de kom fram till slut att vi enas om att vi har olika åsikter och vi lägger ner det här, för vi kommer ingen vart. Så att det handlar ju också om det. Är det så att ni får ett problem med det här i skolan, och det är flera som har det, så har faktiskt amerikanska flygvapnet av alla udda organisationer tagit fram en bloggsvarsguide som ni kan använda er av som inspiration. Det vill säga, vad är de här typiska sakerna vi kanske råkar ut för, och hur agerar vi då? För då kan man komma till ett konsensus i skolan att hur hanterar vi olika saker? Den här tog jag fram för Svensk Mjölk, och då var det framförallt de stora grupperna där som man behövde hantera, så var det rättshaverister, ideologer, till exempel veganer gillar inte mjölkindustri överhuvudtaget. Vi hade de som var vilseledda, som kanske har läst någon felaktig bloggpost att man får galna kosjukan och dricka mjölk till exempel. Det kan vara rädda konsumenter som är rädda att kanske får att det kan finnas kemikalier i mjölken, eller alltså olika typer sånt där. Och hur hanterar vi de här grupperna? Och om de inte passar in i de här grupperna, då kanske vi går till
en viss person som har det slutliga beslutandet. Och på det här sättet kan man skapa för en grupp konsensus över hur hanterar vi personer som kanske är lite svåra, alltså som kan vara svårhanterliga i sociala medier. Så att om man känner ett behov av sånt här så är de rätt bra att använda. För då kan man ha ett möte och säga hur hanterar vi, och den här kan man ju göra naturligtvis lika väl för Facebook till exempel. Hur hanterar vi de här situationerna? Hur hanterar vi folk som skriver otrevliga saker? Hur hanterar vi de som har olika typer av frågor och sådär? Sätta mål och mäta ska inte gå in så himla mycket på. Facebook har väldigt bra interna mätverktyg. Och sen om man vill bli riktigt avancerad så finns Google Analytics som är, om man har en blogg till exempel, som är gratis att använda. Men jag ska inte gå in på det här, för det här är ett eget område. Det finns väldigt mycket videos och så vidare. Men jag ville bara att ni ska känna till att vill ni driva skolans marknadsföring framförallt lite mer professionellt, så finns det här typen av gratis program som ni kan bara använda. Det finns integrationer för alla vanliga WordPress och så vidare. Så att ni kan titta på det här, så jag vill bara att ni ska känna till det. Google Analytics, det är gratis från Google. Sen så är det ju så här, ni står ju inte heller helt ensamma i den här sfären, utan e-delegationen och SKL har ju tagit fram faktiskt myndigheters användning av sociala medier som hanterar alla de här besvärliga frågor som personuppgifter och vad ska man säga och hur ska man säga och så vidare. Så den här finns i en pdf som ni kan ladda ner från e-delegationen, och den har faktiskt inte uppdaterats sedan 2010, men så den var väl så bra redan från början antar jag. Men den här är ett väldigt bra riktlinje, och den tycker jag faktiskt ni alla ska ta och läsa igenom så att ni vet vad som står där, och också fundera, är det någonting vi behöver komplettera med i våran situation på våran skola? E-delegationen. Och sen är det några sådana här specifika frågor, så går det att googla, eller också kan ni kontakta mig så kan jag fråga skoldamerna på .se som har tog koll på allting sånt här. Eller fråga dem själva, som Kristina Alexandersson till exempel, för de kan allting sånt här framlänges och baklänges. Så nu har vi faktiskt, den var den juridiska punkten jag tänkte säga här, sätta idag. Så att jag tänkte faktiskt att vi har 20 minuter nu för lite avslutande frågor, lite reflektioner och så vidare. Så att jag hoppas att jag har inspirerat er lite grann idag. Vad ska vi söka på? Oskarshamn. Kan vi börja på. Och då kommer naturligtvis oskarshamn.se här högst upp. Men jag tänkte visa lite grann vad man kan göra. Och om man då, när man söker på någonting, går längst ner på sidan, så hittar ni någonting här där som även på svenska heter Advanced Search. Eller avancerad search. Och det här är egentligen helt enkelt ett sökformulär där man kan välja. Man kan skriva de här i text i långa komplicerade koder i sökfönstret också. Men det är rätt svårt att komma ihåg. Och här kan man då antingen fritext söka. Om jag skriver, vad ska jag säga, Oskarshamn. Blåkulla. Va? Blåkulla. Blåkulla. Blåjungfrun kan jag berätta. Blå jungfrun heter det. Vi kan ta så här, ännu enklare. Har rymt. Ja, precis. Annika, vi kan ta Sweden, det här blir jättebra.
bara kan visa det. Om jag bara söker på Annika Sweden så kommer jag få upp, det här blir väldigt tydligt, så kommer jag få upp ett antal olika, helt olika, där kommer jag, och sen är det en massa andra människor. Jag kommer rätt högt upp där, men det är nog bara för min webbläsare snäll och ge mig den. Jag blir väldigt ofta misstagen för Annika Sörenstam på Twitter, vilket är rätt roligt. Det finns en Zionist aktivist som heter Annika Härnroth, vad mer jag visste. Så det här är en väldigt allmän sökning. Och då söker den på alla ord den kan hitta som har både Annika och Sverige i sig. Båda de två variablerna. Men om jag då flyttar den här sökningen till en, den här den som heter då exakt ord eller fras. Då får jag exakt de här orden i den följden. Annika och Sweden. Ingenting annat. Ja, då kommer det upp Annika Sörenstam, vilket låter rätt. Här finns det då ett någon typ hotell verkar det som heter Annika Sweden just. Och här kommer också Annika Sweden upp i den exakta titeln, Annika Sweden 2. Någon som kallar sig Annika Sweden på Goodreads som har recenserat 56 böcker. Här ser ni Annika Sweden som är det någon som heter, ett exakt namn på det. Så ni ser det blev plötsligt en helt annan sökresultat när jag sätter på den här exakta frasen. Och titta också uppe vad som händer här. Den står mellan citationstecken. Så fort ni skriver citat kring någonting, då betyder det istället för att behöva gå in på den här avancerade söket. Så fort allt ni skriver inom citattecken, då betyder det exakt det namnet. Så att om jag söker, om vi tar ett vanligt namn, Annika Svensson. Så om jag har utan så söker jag på alla resultat som innehåller Annika och Svensson. Har jag inom citat så blir det bara namnet Annika Svensson. Och då blir det inte Kajsa Svensson och Annika Eriksson som det blir utan dubbelknuppar. Vi kan gå in här på igen. Och egentligen kan man säga så här. Går jag in då och flyttar ner den här på något av dessa ord. Då kommer den leta på antingen Annika eller Sverige och hitta den högst rankade sidan. Och det blir då Wikipedia. Artikeln om Sverige, för den rankar naturligtvis mycket högre än Sverige än Annika, för det är inte så många som länkar till exempelvis till Wikipedia för det som heter Annika. Och sen så får vi sweden.se som är Visit Swedens stora Sverigeportal. Vi har någon på Twitter som heter Sweden, Niklas. Vi har Visit Sweden här, så att det inte kommer några Annika här beror ju på att det är så många som, allt som handlar om Sverige är ju, har ju så mycket fler länkar än vad det som handlar om Annika som är en mindre entitet. Och det är också så hela Google sökalgoritm funkar egentligen, att man räknar antal länkar som kommer in till en sajt. Det är så de till stor del rankar källor. Och sen kan man också titta här bara som en sidonot att sökresultaten har också kategorier. Här kommer ett antal länkar, vanliga textsidor. Här ser ni plötsligt ett socialt resultat. Det tyder någon kille jag har i mina cirklar på Google Plus. Jag ska säga, jag är inte särskilt aktivt på Google Plus, men han har ramlat in där någonstans. Så då blir det ett personligt resultat som är relaterat till mig. Sen har vi videos här. Och
Vill man marknadsföra sin skola, och till exempel, ja, men ni finns i Oskarshamn, och har en video då, rankar betydligt mycket högre än att ha en textsida eller en webbsida, därför att av det enkla skälet, det finns färre antal videos än det finns textsidor i de flesta fall. Så vill man marknadsföra någonting och få tydliga sökresultat på det här sättet, så är video ett väldigt bra sätt. Och sen försöker de då alltid också visa några typer av nyheter. Så det finns på sökresultaten vissa lite typer av kategorier som de försöker visa fram för att ge ett blandat bra sökresultat. Sen så tittar vi på... Vi kan göra så här. Annika Sweden. Kommer ni ihåg då... här. Ni kommer ihåg vad som hände här. Då kommer Annika Sörenstam högst, va? Då lägger vi till exakta frasen Annika Sweden. Och sen så skriver vi not Sörenstam. Då tar vi bort alla videos som handlar om alla som heter Annika, som heter Sörenstam i efternamn, Annika i förnamn och bor i Sverige. Och det är ett jättebra sätt om man får ett resultat som är fel. Vi kan ta ett lätt exempel. Om vi söker på Jaguar, det kan vara ett djur, det kan vara en bil, det kan vara ett operativsystem från Apple. Om vi då är ute efter djuret så kan vi skriva att vi ska inte söka på bil och Mac. Då får vi bara djuret. Hänger ni med? Och istället för det här minustecknet så kan man också skriva något. Nej, det kunde man inte alls. Nu har de ändrat den. Minus det. Så kommer man upp där. Nu ska vi se här. Sen har de också numbers här. Och jag kan säga att jag har faktiskt aldrig använt det. Men jag kan tänka mig om man ska leta reda på sig själv, vilken startposition man har i Vasaloppet, så kan det säkert vara bra. Eller någonting som jag har aldrig använt den, kan jag säga. Men däremot så någonting som kan ofta vara otroligt användbart, i alla fall på vårat språk, det är om vi vill filtrera på svenska, till exempel. Eller något annat språk. Så då får vi återigen ett annat sökresultat. För nu räknar vi bara på svenska sidor och ingenting annat. Och det här kan vara rätt användbart om man vill hitta till exempel ett internationellt företag eller ett internationellt ord. Och bara vill centrera på det som är skrivet på svenska, så kan det vara väldigt bra att använda. Jag ställer tillbaka den där på any language. Vi kan också citera på region. Men den här kan bli lite knepig. Eftersom vi är lite osäkert på hur den här räknas, om den går på, om det är .se-domäner om vi nu vill ha Sverige, eller om det är så att den går på språk eller IP-nummer till exempel. Så här ser vi när jag söker på region, då har vi blandade språk. Lite grann. Här kommer engelska till exempel, men den är fortfarande skriven på Stockholms universitet. Så vi försöker då så mycket som möjligt, oavsett språk, begränsa till det som handlar om Sverige. Här är då en text på engelska, men den ligger på golf.se. Så väldigt mycket .se-domäner ligger här. Men här är det en .com, så det handlar inte bara om språk eller domän, utan det är lite blandat.
Ja, där var vi. Oops. Den här tycker jag är otroligt användbar. Vilken tid, när har den här publicerats? Om vi letar efter någonting som jag såg det här igår. Det var någonting jag läste på nätet som var någon nyhet som var publicerad. Ja, då kan vi välja senaste 24 timmarna. Eller om det är vi hade Syrien som exempel på bambuset. Vad har hänt i Syrien de senaste 22 timmarna? Eller 24 timmarna. Senaste veckan, senaste månaden och senaste året. Och jag tycker det här senaste året är den jag använder mest för att inte få tag på gammal kunskap. Utan när jag googlar, när jag vill veta på någonting, så vill jag ofta ha det som är mest färskt. Jag vill inte veta referenser som är 3 år gamla, utan de som är gjorda senaste året. Så det är otroligt bra att kunna sortera på det. Och då får jag också återigen helt nya vad heter det, saker. Och det är väldigt mycket nyhetsartiklar. Här är det Huffington Post. Här är någon annan. Olika nyheter och så vidare. Så den är väldigt, väldigt användbar. Man kan också söka på vissa domäner. Om jag vet att men det var någonting från Svenska Dagbladet, så kan vi bara söka igenom Svenska Dagbladet. Och ibland så är det faktiskt så att Google är bättre på att indexera sajter än sajternas egna sökmotorer som ligger internt. Så det finns många sajter jag faktiskt använder hellre Google på än vad jag använder deras egen sök. Så här är det allting som handlar om Annika och Sweden på Svenska Dagbladet. Så här är det svenska generalkommissarien Annika Rembe som tidigare arbetat många år på Invest in Sweden Agency. Annika Sörenstam, Trollhättans statsdirektör och så vidare. Men är det inte så generellt med ofta sökmotorerna på de egna sidorna? Jag tycker ofta när man använder dem, de funkar inte. Nej, jag alltså, håller med dig. Jag tycker ofta att de är jättedåliga. Ja. Jag vet på Skolverket ibland som man mycket är inne på. Alltså det är hopplöst. Jag får aldrig fram någonting där. Och då kan du skriva skolverket.se och sen så bara söka på precis den domänen. Och vi kan också berätta var är det vi hittar den här ordet vi söker. Och ibland kan det ju vara sådär, jag kommer ihåg rubriken som sa någonting sånt här och jag får inte fram det på det allmänna söket. Och då kan jag säga så här, men det var i titeln vet jag att det här handlade om. Och då har vi Annika och Sweden. Och här kommer någon annan Annika, också från Umeå universitet. Och här var det Göteborgs universitet. Så då får man återigen fram helt nya sökresultat för att vi söker på någonting som har Annika och Sweden i titeln. Och det här kan då, om ni googlar mycket så kan det här snabba upp era sökresultat högst väsentligt skulle jag säga. Jag vet inte om söka så mycket med sociala medier, men jag tyckte ni behövde lära er i alla fall. Och här har man en safe search och den är väl kanske inte så aktuell för er, men om ni, den kan ni ändå känna till när det gäller om man söker på termer där det kan vara till exempel mycket, om ni får mycket porrresultat eller någonting. Jag kan säga att jag aldrig använt den här, men den finns där i alla fall. Här finns lite reading level där man då kan titta på, framförallt gäller om att titta på forskning till exempel med olika nivåer på resultat. Jag kan säga att jag aldrig använt den. Någonting som jag däremot använder jättemycket som återkommer till din fråga där angående material, så är det filtrera på licens. Fritt att använda eller dela.
fritt att använda och dela även kommersiellt. Fritt att använda, att dela eller modifiera. Fritt att använda, dela eller modifiera även kommersiellt. Och ni är ju inte kommersiella, så då kan man säga fritt att använda och dela. Och så kan vi söka på det. Och det här kanske inte är så roligt, för det är väl självklart att vi kan använda Wikipedia, känner vi. Men titta vad som händer på bildresultat. Plötsligt så hittar vi en massa bilder vi kan använda även i vår undervisning fritt. Under vissa villkor. Hur många här ska jag säga känner till Creative Commons? Okej, okay, vi ska nog prata lite Creative Commons också. Annika, hur tog du detta free to use för att få fram free to use? Advanced Search. Och då ska jag säga så här, gå på den här textsidan först. För att på bildsidan, den har nämligen så här infinite scroll. Så ni kommer bara längre och längre ner. Så vad jag brukar göra är att jag går in och söker och så hamnar jag här på webb. Och sen så går jag ner här, Advanced Search. Sen bara scrollar jag ner och så säger jag här, Usage Rights. Eller användningsrättigheter, längst ner. Och så söker vi på den. Och sen så bara slår på bilder där. Så får vi upp dem. Creative Commons kom ut av att man behövde ett vettigt sätt att hantera copyright på nätet. Och det här är en världsomspännande organisation som hanterar då juridisk upphovsrätt i hela världen med olika licenser. Och egentligen är det så att om ni lägger ut någonting på nätet så har ni copyrighten om ni inte säger någonting annat. Och därför, av det skälet, så ska ni, använder ni saker som ni tänker sprida på något eller annat sätt, så ska ni alltid se till att det är Creative Commons och vilket sätt ni får använda dem på då. Och då finns det ett... just här. Det finns ett antal licenser. Den enklaste som heter attribution. Den betyder egentligen bara att om jag använder den här bilden så måste jag skriva, eller texten eller filmen eller vad det nu är, så måste jag ange källa. Jag måste använda vem är det som är upphovsman till den här bilden eller upphovskvinnan. Och tittar ni på mina fotos nu i min presentation så ligger en bildkälla på alla bilderna. Vem som har gjort dem och var det kommer ifrån. Nästa steg heter Attribution Share Alike. Och det betyder det att om jag på min presentation säger att jag vill ha... det ska stå mitt namn, att jag har gjort den. Men jag kräver också att om ni använder min bild, då ska den använda samma... Om ni använder min bild, mitt foto i en presentation, så ska ni ha samma licens på den. Det vill säga, er presentation ärver upphovsrättsvillkoren för min bild. Hänger ni med på den? Det vill säga att ni kan inte säga så här att ja, men då tar jag och sätter alla rättigheter reserverade, all rights reserved, på min presentation. Om ni har en bild som har attribution share alike. Det kan ni inte göra. Utan då ärver hela verket den här licensen. Sen finns det en som heter attribution no derivatives. Så det betyder att man får vidare distribuera den här bilden. Eller... videon eller texten, både kommersiellt och icke-kommersiellt, så länge den inte förändras på något sätt och så länge mitt namn som upphovsman fyller med. Och då betyder det att den här bilden kan man sälja om man vill. Jag kan
i princip skriva ut den och sälja den. Men jag får inte ändra den på något sätt. Jag får inte lägga, som jag gör i min presentation, lägga text på den och sådana saker. Sen har vi en som heter Attribution Non-Commercial. Och den är ju rätt enkel att förstå när den heter Non-Commercial. Man får egentligen göra vad som helst med bilden eller videon och så vidare. Eller musiken eller vad det nu är. Så länge det inte är kommersiellt. Och den här kommersiella för tidningar är lite specifik. För i Sverige så har vi någonting som heter redaktionell användning. Om man köper bilder till exempel. Reklamändamål är en sak och redaktionell användning är en annan sak. Och det finns till exempel om jag säljer en bild till en bildbyrå. Så om jag tar en bild på dig så måste jag ha en modellrelease om jag ska kunna sälja den för reklamändamål. Att du har skrivit på att det är okej att din bild används i reklam. Så även de flesta delar av världen. Men tidningar tänker inte ofta, för att Creative Commons är lite striktare. Har man annonser på sin sajt eller att man driver en kommersiell verksamhet, då är det inte någon commercial längre. Så även tidningar hamnar under kommersiell verksamhet, för de har annonser på sin sajt. Eller om ni driver en personlig blogg som har lite små Google-annonser, ja då är ni kommersiella. Det där är en liten fakta, och det är egentligen mest för tidningar och bloggar som kan ramla in i det där. Ni i skolan är ju definitivt någon commercial, skulle jag vilja säga. Och sen finns det egentligen olika kombinationer av de här licenserna. Och de här finns också allihopa på svenska, så man kan läsa igenom texten och så vidare. Men det här är också en sån här sak som jag skulle vilja att ni tar med till hem till era skolor. Och uppmanar era lärare att gå igenom det här med barn eller med eleverna. För det här med upphovsrätt, alla tror att jag kan ta bara en bild och så postar jag den på Instagram eller Facebook eller sånt där. Du kan bli stämd ordentligt om du gör det. Om du tar en bild var som helst ifrån. Så att det ska man absolut inte göra. Utan man ska ha koll på det. Å andra sidan så kan man då... Oops, vad händer? Kan man... söka både då på Google som jag visade, men också på Flickr som jag visade, den här bildtjänsten. Så kan man leta efter bilder man kan använda helt fritt, så länge man anger källan i sitt skolarbete eller lägga på skolsajten och så vidare. Så länge det då uppfyller de kraven. Är ni på en skola som drivs av... ett företag, ja då kanske ni bör fundera på att välja att det är okej med en commercial om ni ska lägga den på första sidan på er skolsajt. Är ni en kommunal skola så är det definitivt non-commercial, så att då är det inga problem. Då kan ni använda de flesta bilder. Och också om ni laddar upp saker, särskilt på YouTube och Flickr. Instagram har inte så mycket såna här inställningar, men YouTube och Flickr, så titta över hur ni tycker att det är okej att era bilder används. Om ni tar lite bilder från skolan eller någon event eller vad det nu kan vara. Hur får de bilderna användas? Och det där är lite viktigt, för många, särskilt många företag och organisationer använder ju Flickr som en slags bildbank. Där man tänker sig, ja men journalister och bloggare och sånt där, eller allmänt intresserade, de kan hämta våra bilder och använda dem vidare. Ställer man då inte in licenserna på det hela, så står det all rights reserved, det säger man har inte gjort någonting. Så kan ingen använda dem. Vi kan titta på dem, men vi kan inte göra någonting med dem. Dagens juridik. Ja. Om man inte orkar läsa så här mycket, så har Christian Alexandersson gjort ett jättebra video där hon pratar om just de här. Jag kommer med mer videos också. Jag kommer med 16 videos i slutet. Så att, hon är Christina Alexandersson är helt fantastisk på upphovsrätt. Har ni några frågor sådär direkt kring det här? Google-sök eller Creative Commons? Ni är helt förstummade. Någon slags sån här efterlunchen-koma. Men testa det här med gå in och läs lite mer. Creative Commons bör man kunna. Hyfsat i alla fall. Och Google, så kan ni verkligen få bra sökresultat genom att ställa in lite grann när ni söker bättre.
Men nu kanske jag är dum, men om jag skulle nu vilja använda det där längst till vänster, husbilden är något jag gör ett litet arbete själv, har skrivit ett Word-dokument och så klistrar jag in den. Vad menar du med konkret när du säger upphovs, jag ska ange, hur gör jag det? Då klickar vi på den och sen så står det visit page här. Då är vi inne på klickar här. Åh, det är Chris, det här är min kompis. Du ser. Det här var ju roligt. Han var hälsa på mig. Vi åkte till Vaxholm och gick omkring och tog fina bilder. Så det här är jag. Jag har faktiskt absolut ingen aning om det här. Då ser du att den här bilden kan du få fram. Och om du vill ladda ner den, det här är lite krångligt sätt de har på Flickr. Men då klickar du på det här plusset. Och sen view all sizes. Och då kan du ladda ner olika storlekar här. Man kan till och med få den till en liten tumnagel på det där sättet. Eller olika sådär. Och här står det Chris Hörer. Och då skriver man bara foto Chris Hörer / Flickr. Det räcker. Det behöver inte vara någon länk eller någonting. Utan då finns det ett namn. Och man kan använda den. Inte svårare än så. Det är precis som man skriver en källhänvisning till The Lancet 2007 april liksom, eller vad det nu är. Om man, som man har en vanlig källhänvisning i en vilken liksom, akademisk sak som helst. Så bara att det står ett namn och att man får använda den. Inga konstigheter överhuvudtaget. Och det är samma sak även om man använder en fotograf, proffsfotografbild som man har köpt, så bör man alltid sätta ut namn, vem som har tagit bilden, för det tillhör upphovsrätten. Ja. Men man skulle ändå, om vi säger att man hittar en bild som är fin att använda och sen hänvisar man, men sen ändrar den här fotografen upphovsrätten, att man går in senare och ändrar inställningarna. Och att man inte får använda då. Vad händer då om någon skulle se den bilden på vår sida? Du ser oftast när det är publicerat din sak. Men kan man backa då så att man kan se att det har funnits en annan inställning tidigare, vid tidigare datum? Det går väl inte att gå tillbaka så och titta? Hur ska man kunna bevisa det då? Nej, jag har aldrig hört att det är en sån här problem. Så att... Fast det, alltså man nu går lite så skulle man kunna tjäna jättemycket pengar på det. Jag ska säga, de gånger det handlar om att det här går till någon form av rättsprocess så är det oftast, jag kan säga, de flesta fallen jag har talat om, då är det en oftast nättidning som tar en bild från någon som inte får använda det. Eller som hände en väninna till mig, som hon satt på tunnelbanan och så blev det någon brand i den vagnen, så hon fotade. La upp det via Twitter och Facebook på Flickr, hon la upp det på Flickr och så gick det ut en länka där. Sen tog hon på Expressen och Aftonbladet, tog hennes bild och smällde upp den på första sidan och sa, de angav i för sig hennes källa, men hon hade satt någon commercial och en tidning på nätet är commercial. Det är svåra gränsdragningar där, men de flesta konsensusen är att de får inte göra det utan hennes godkännande. Däremot hade du kunnat lägga upp det på din blogg. Så det är oftast de, eller också sån här stöld rakt av, liksom, som är upphovsrättsskyddat material och aldrig har varit någon annan typ. Och jag tror säkert att alltså, skulle det någon gång, om det ligger åtminstone på en sån här typ, att, så har de säkert loggar där de kan se så fall om det har förändrats. Jag har aldrig hört att det har varit ett problem. I så fall får man ta en skärmdump med datum. Jag kan inte tänka mig någon. Men man tänker att det bor kanske, jag vet inte. Men jag menar, det är sådana, alltså, jag har aldrig hört att det ens skulle, jag har aldrig ens hört någon som skulle fråga att det har varit ett problem. Några mer frågor?